Hej och välkomna till en ny video. I dagens video tänkte jag dela med mig av 3 tips på Netflix som är serier som jag tycker är bra att titta på. Och nu när det är coronatider så tänker jag att då är det ju bra med att dela med mig av lite tips man kan titta på Netflix nu när man ska hålla sig inne och så. Så att i dagens video får ni lite serietips av mig. Häng med! Så första serien jag tänkte dela med mig av är en serie jag just nu håller på att kolla på men snart är klar. Jag skulle gissa på att tittar jag klart på de sista avsnitten idag så är jag klar med dem ikväll. Serien är en dokumentärserie om fångar som berättar om sina brott. Och de har även då dömts till döden då det är dödsstraff i USA. Och den här serien heter I am a killer. Det finns 2 säsonger av den här serien på Netflix. Och det handlar kort och gott om fångar som berättar om sina brott. Dels hur deras uppväxt var lite grann. Hur det ledde till det här brottet som gör att han eller hon sitter inne i fängelset och har dödsstraff. Det är väldigt intressant och man får både följa fångens historia samtidigt och höra deras historia om hur det ledde till och varför och så. Och samtidigt får man höra kriminalerna som jobbade på fallet. Hur de ser på perspektivet och varför och så. Det finns som sagt 2 säsonger hittills. Är man en person som mig som älskar crime-dokumentärer så rekommenderar jag denna starkt. Det är riktigt spännande. Så jag ska försöka se om jag kan lägga in trailers till serierna jag ska prata om också. Nästa serie jag tänkte prata om är en serie som finns på Netflix. Det finns 2 säsonger av den. Jag vet inte om det kommer komma en 3:e säsong av den. Men just nu finns det bara 2 säsonger. Och serien jag pratar om heter Mindhunter. Det handlar om i slutet av 1970-talet så utvecklas ett nytt område i kriminologin, heter det så? Kriminologin. När 2 FBI-agenter börjar undersöka psykologin bakom själva morden och då får man följa deras arbete samtidigt som man också börjar förstå själva hur de fungerar som person och varför de har begått de morden de har begått och hur de fungerar liksom. Och jag personligen tyckte att det var en riktigt bra säsong. Jag kan tycka att säsong 2 är bättre än säsong 1. Men jag tycker att själva serien är en jättebra serie. Även om jag kan tycka att säsong 2 verkligen... Det är som att säsong 1 liksom... Där börjar de lite mjukt. Alltså att liksom, man ska liksom hinna förstå hur handlingen är tänkt. Sen i säsong 2 så då får man verkligen vara med när de undersöker, när de träffar fångar som jag kommer inte på någon, när de träffar kända fångar som har då mördats genom tiderna. Så jag tycker det är en jätteintressant serie och serien finns på Netflix och gillar du crime-serier
och inte bara i dokumentärform, så tror jag att du skulle tycka att det här var bra också, för att jag gillar den. Det kanske är för att jag gillar crime. Men i alla fall, det är en riktigt bra serie, och nu när det som sagt är coronatider så det är långa avsnitt, och därför är det bra att det kan vara bra att ha en serie där det är långa avsnitt så att tiden hinner gå. Som sagt, jag ska försöka lägga trailer till första säsongen här nere så att ni får se den. Tredje serien jag tänkte berätta om heter Black Summer. Det är en serie som bara finns i en säsong. Det handlar om... Det som händer är att det blir en zombie-apokalyps. Och några människor försöker samla sig tillsammans och försöka stå emot den här apokalypsen som händer och försöka övervinna och inte bli smittade. De tar sig igenom... man får se från när det bryter ut hur de försöker ta sig ifrån militären och hur de helt enkelt försöker hålla sig friska och inte bli smittade. Samtidigt som att de här i gruppen då som de har bildat inte försöker bli för osams. De ska ju försöka komma överens. Så man får se både vänskap, kärlek och väldigt mycket blod och skräck. Så det här är ju då en skräckserie som är kanske bara i 8 avsnitt om jag minns rätt. För det finns bara en säsong, och jag har sett den här för ett tag sedan. Jag tyckte att den var jättebra, och jag måste säga, jag är inte rädd för skräck så, men tanken att det kanske händer att det blir en zombie-apokalyps. Hur det skulle kunna se ut är väldigt skrämmande med tanke på hur det är just nu ute i Sverige och i världen. Så tycker jag att denna serie passar väldigt bra, även om man typ kanske inte gillar zombies eller skräck eller så. Tanke på hur det ser ut när militären kommer in och ska försöka sära på personer liksom. Med tanke på hur det är ute just nu så det är lite skrämmande. Men det är i alla fall den tredje serien jag tänkte prata om. Nu är det så att jag har ett litet surprise, för det är så att jag vet att jag gav förut för typ 2018, för 2 år sedan, så gav jag ut en annan video där jag pratade om serier och filmer på Netflix som man kan se som tips. Och då pratade jag om en serie som heter Slasher. Då hade det bara funnits 2 säsonger. Nu är det så att det finns en 3:e säsong. Och jag tycker att har ni sett de 2 första så ska ni se den 3:e. För att det är samma sak med de första 2 säsongerna. Man vet aldrig vem som är mördaren. Och man får ju reda på det. Så man sitter hela tiden och gissar. Så jag tycker att det är en riktigt bra serie. Och jag kan varmt rekommendera den. Så jag sa i början att vi skulle bara ha 3 serier. Men ni får en liten 4:e sådär på slutet. Så ja, det finns även en 3:e säsong av Slasher ute på Netflix. Jag kommer länka den videon där jag pratar om Slasher förut här nere i beskrivningen. Så att ni kan kolla in den serien också, den videon också.
Så tills vi ses nästa gång så får ni ha det så bra. Och ni får ta hand om er och göra så gott ni kan nu när det är corona ute och så. Jag tycker att det är lite läskigt, men ja, vad ska man göra? Det är inte så mycket man kan göra. Det är bara att titta på serier, läsa och så. Och försöka vara ute ändå trots att man ska vara inne. För att jag tänker att ja, man kan inte sluta leva. Vill ni ha fler tips på serier man kan se eller filmer man kan se på Netflix eller HBO, kommentera gärna det i kommentarerna, så kanske ni får en till video om ni skulle vilja det. Berätta gärna det och glöm inte heller att gilla videon. Kan jag få 5 likes på den här videon så gör jag en till video. För jag skulle uppskatta så jag vet om ni vill ha en till sån här video. Och glöm inte heller att prenumerera. Det skulle göra mig superglad så att jag vet att just du kollar också och gillar det jag gör. Så ses vi snart igen. Hej då!